You good, bro? Ja, ja, jag mår ganska bra nu faktiskt. Kebabtallrik nu då? Japp. Ja, what up? Och det är så här att vi har ju inte gjort en challenge på den här kanalen på ett hyfsat länge, vill jag ändå påstå. Förutom där Carolina Reapen, den. Fan, du har som vätskebildning i min mun. Och det var ju ganska hemskt. Jag kommer åka till Jesper, göra en challenge hos han. Sen får vi se om vi åker hit och gör min, eller om jag stannar kvar och gör hos han. Men det är skit samma. Så... så jag tycker vi bara åker till Jesper, fixar hans challenge som antagligen kommer fejla så stort. Jag tycker vi bara drar till han och så ser vi vad han har och erbjuder. Så. Sådär ja, vi är fortfarande hemma hos mig för att det blev hemma hos mig helt enkelt. Vad är fan? Så, sätter mig på bordet här. Fortfarande hemma hos mig. Vi ska spela in en challenge till Jespers kanal. Det är Gibson här. Och så går in och prenumererar på hans kanal och så gör ni det bästa av situationen där. Hur vi kör nu helt enkelt. Hallå! Vad gör du? Förbereder mig mentalt. Du har ni på sig där, det är tid för sånt. Hink Spotalowski såklart med, och han... Någonting. Påsen i påsen. Den ska vara tom. Okej, okay, innan vi kommer längre och förlorar alla som tittar. Vi har ett straff här och ni... De flesta, eller ja, några, vet ju i alla fall om att vi körde 100 lager bajsspray i ansiktet. Ja, det krävs fan en high five på den. Vi la allting som vi använde den dagen i en liten påse och förslöt den. Det är ganska länge sedan. Det är nog... Det var kallt då. Ja, det är nog fan 5 månader sedan. Ja, något sånt. Och straffet är ju till den som spyr först. Kommer att ta det blir jag, för jag spyr alltid först. Man vet aldrig, allt kan hända. Ja, men straffet är att vi ska, den personen ska öppna upp den jävla påsen. Och sen... Ja, det kommer suga så hårt. Så ni kan kommentera vem ni tror vinner eller förlorar. Just do it! Ska vi bara köra? Ja, vi kör. Vi har 4 bananer här. Jag har 2 liter Sprite. En var, jag köpte fel. Men vi kan väl börja med att äta bananerna. Ja. Så vi snabbspolar medan vi äter bananer, ja. För det är så jävla kul att se. Så, hej då! Don't give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, 'cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, 'cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning. Det är fan 500 kalorier. Give or take. Vad är det på en banan? 120 typ, 103. Beroende på hur stora de är. Ja, det här är typ 500. Nu kör vi då. Är du redo? Ja. 3, 2, 1, 0. Flashback! My God. Yes. All day and all night would stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were... Jag kom seriöst ingenstans. Oh. Ner med dig. Fan vad det gick att säga. Jävla ångelok. Up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your heart. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too.
Alltså, det jobbigaste är att jag är skitnödig med. Så om jag kommer spy så finns det en risk att jag skjuter på honom. Jag är bara ärlig. Ja, typ så. Nej, nej men alltså den luktar faktiskt ingenting. Jag vill inte lukta. Men den nej, luktar inget. Skit jag i. I remember everything and how careless we could be. And how careless we could be. Nej, jag vet inte! Åh, fan, vad äckligt. Okej, jag förlorade och jag kände redan att vi spyr på väg upp. Så... Utan dag. Here we go! Jo! Nej, fuck det. Men du måste göra det! Måste jag prova på det? Nej, jag vill inte! Åh, fy fan, det tycker jag så emot. Åh, fy! Nej, fuck det. Men du måste göra det! Nej, jag vet inte! Nu har jag bananer för fuck det är min hals. Luktar det? Fy fan! Här går vi inget. Jag får då, hur mycket som helst. Nej. Nej. Okej. Det var den jävla challengen ännu en gång. Gick fan till med sämre nu än förra gången. Och som alltid, ni får ha det skitbra och glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. På hans kanal med får ni jättegärna gå in och trycka. Och som alltid får ni ha det skitbra och en underbar helg. För allt det där kommer på den här dagen. Välkommen nu. Tack. Så ni får ha det så jävla gött och så ses vi i nästa video. Peace out!